Hej och välkomna till en ny vlogg. Nu så ska vi åka på second hand och kolla, för att jag vill ju se om jag kan hitta något sängbord och sen lite andra små saker som vi ska ha till sovrummet. Och det är ju lite som en second hand, man får åka dit där ofta och kolla, och sen man hittar någonting, ibland är det inte ett skit och ibland är det saker som man vill ha. Det blev faktiskt ganska lyckat ändå på exempel. Jag hittade en stol som jag ska ha i sovrummet. Den ligger dock i bilen, så ni får inte se den. Men ni kommer att se allting till sovrummet när jag ska fixa där inne sen. En katt. Hittade en katt? Nej. Vi hittade shotglas. Såna här köpte vi. Kvällar var sjuka fester, ja, nu under coronatiden. Jävlar, fest varje helg. Jag hittade så här grundfärg. Så det köpte jag, för det tänker jag att jag behöver måla på stolen först innan jag målar den i en annan färg. Och sen så hittade jag den här tavlan. Vad söta ni var då. Den här tavlan, så jag tänker att jag ska måla ramen svart. Hej. Hej Simma. Vad filmar du? Myserna. Hej. Ska du ha den? Ja. Nej, titta i kameran. Nu ska vi starta vår nya familjemedlem. Det är en sak där. Ska göra det här på appen. Då har vi den. Sebbe heter den. Nu kommer det bli panik. Bang. Siri följer den var den än går. Hon har stenkoll på den. Aj! Men sluta köra över mig! Vad är det, Siri? Nu har vi städat färdigt hela lägenheten. Så det är skönt. Det är gjort här in. Och snyggt. När vi var och handlade så köpte vi glögg och vi har pepparkakor, så det blir en riktig myskväll. Varsågod. Vända inte. Tack. God morgon. Det är lördag idag. Jag gick upp för ett tag sedan. Ska dricka mitt morgonkaffe. Nu är tanken
tanken att jag ska beställa mat på ICA. Jag har gjort en lista på vad vi ska äta. Alltså mitt skrivbord är alldeles för litet. Men här är en lista på allting som vi ska äta. Så nu måste jag bara köpa alla ingredienser till detta. Ja, men vi kan ta det. Mm. Ja. Då tar jag det. Ja. Passar det här? Det passar här. Mm. Säg inte som min pappa säger så. Gör han? Ja. Det är inte ljust ute. Det är det inte. Det är väldigt mörkt. För att vara liksom, ja, klockan är 12:30. Men jag tänker så länge det lilla ljuset som är där ute finns kvar så sminkar jag mig under tiden. Jag tror inte jag har berättat det, men oj. Mina föräldrar ska komma idag, så vi ska bjuda dem på middag. Så tanken är att jag ska laga samma sak som vi gjorde igår. Jag provlagade, så fick Sebbe smaka och se om det var gott liksom. Jag gjorde fläskfilé, men jag tillagade det på ett annat sätt som jag inte har testat innan. Och sen då bara rotsaker och så sallad. Vi åt ingen sallad tidigare år för att det ska räcka idag. Men jag har sallad också bear till. För det blir. Och så ska jag göra efterrätt och jag ska göra pepparkakskladdkaka. Vi skulle egentligen göra det förra helgen när vi bakade. Men ja, vi glömde bort det. Serveringsförslag var med lingon till. Så det är det jag tänker att jag ska se om jag kan hitta det på ICA. Alltså glögg är så gott. Alltså jag älskar glögg. Jag har älskat glögg. Alltså typ hela mitt liv. Alltid för när jag var liten. Så brukade vi alltid åka till Agdas. Men där i alla fall på vintern. Eller ja, i december så hade de alltid. Alltså det är en inredningsbutik. Och de hade alltid, i december hade de liksom att de bjöd på glögg och pepparkakor. Så jag drack alltid glögg och åt pepparkakor när vi var där. Jag började använda en ny ögonskuggspalett som jag faktiskt är ganska nöjd med. Från Odens Eye. Alltså den är jättefin. Jag öppnar den för er. Kolla, så himla fina färger. Det är såna här färger som jag älskar att använda. Alltså min favoritfärg är ju rosa. Även fast man kanske inte kan tro det. Men jag tycker om rosa jättemycket. Även fast jag typ inte äger någonting som är rosa. Men jag tycker det är fint. Så jag tycker det är jättefint med så här rosa / röd lila ögonskuggor. Och jag tycker det passar mina gröna ögon också. Alltså just det. Jag kom på en grej som jag måste berätta. Som vi såg igår. Vi var ju iväg igår och så skulle vi lämna in vår så här kolsyrepatron. Skulle vi göra det på Coop där vi handlade, men de tog inte emot vår sort. Så vi fick springa in på ÖB och alltså, vi såg det sjukaste. Alltså det var en gubbe där inne som gick med en gammal brödpåse över huvudet. Alltså det är helt sjukt, folk har tappat det. Jag är tillbaka och jag tänkte att vi skulle öppna Look Fantastic boxen. Så jag såg ut. Fin förpackning faktiskt. Och här är innehållet. Selma älskar ju de här grejerna. Double ended eye brush. En sån här från Brushworks. Jag tycker inte om såna här penslar som har liksom, alltså på båda sidorna, för att man kan liksom inte ställa den någonstans. Skitsamma. Jag har ändå tänkt förvara mina borstar liggande sin låda sen. Så då kommer jag kunna förvara den bra. Vi har ett, se jag vet inte, Hold Hairspray från Percy Reed. Jag använder typ inte hårspray. Så det kan jag ge bort. Jekka Black Glow Drops. Highlighting primer for face. Det här låter intressant. Så, ser den ut. Champagne. Ja, jag ska med gitarren. Ja, men det ser lovande ut. Jag tycker ju om
Åh jävlar, det kom ut jättemycket fast jag inte tryckte. Nej men jag tycker ju om så här glowy grejer. Så den ska jag prova. Så där vill hon inte bli buren. Just det, jag måste skydda. Batteriet togs ut. Serum från Medic 8 tror jag att det heter. Och det här ska ju vara ett skitbra märke. Så den här är väldigt taggad på att prova. Det är någon hyaluronic acid serum, så det är spännande. En produkt från Avant. Mika Hyaluronic. Jag tror det är en ögonkräm. Alltså jag har fått tusentals ögonkrämer i den här boxen. Och jag använder inte ögonkräm. Kommer troligtvis inte öppna den. Sen har vi en produkt från The Balm. Någon cream eyeshadow. Det kommer heller inte använda. Så den gör jag också bort. Jag har faktiskt avslutat min prenumeration på Look Fantastic. Just för att det känns som en onödig utgift. Visst, det är kul att få saker. Men sen samtidigt, alltså typ som i den här boxen. Det är två av 1, 2, 3, 4, 5 grejer. Som jag så här kommer att använda och kanske tycker om. Det känns ganska onödigt att ha de andra produkterna. Som jag ändå aldrig kommer att öppna. Och som jag typ bara ger bort till någon. Så då tycker jag det är bättre att spara de pengarna. Och sen köpa liksom full size produkter av saker som jag faktiskt vill ha. Men jag hade ju så här bindelse på 12 månader. Så jag har 10 månader kvar. Så jag kommer få 10 boxar till. Men ja, så får det vara. Vi håller på baken nu. Vi ska göra det här receptet. Den är nog väldigt kladdig. Ja, det ska jag kladdkaffe. Det ska vara kladdigt. Jag får aldrig vara så kladdig. Det får du inte. Blir rätt, du bagar den för länge. Ja, jag tror jag gör det. Väldigt tydligt bara. Ja, jävlar. Väldigt kladdig. Oj. Jag råkar förstöra mitt smink lite när jag grät. Min sån sorglig film. Maten blir gjord. Ja. Kladdkakan. Fan, tack så mycket. Kladdkakan blir god, men den var väldigt rinnig. Men jag tror att det blir bättre efter den har stått inne i kylskåpet. Nu ska vi göra lite popcorn. Och äta lite paradisas. Och jag vet inte vad vi kollar på. Det är en film om andra världskriget. Du har en knyta. Oj, inte mår hon. Ja, vad duktig det var. Ja, vi skulle göra. Det var ja. En halv seri. Ja, det är du. Det är du. Du biter dig. Jo. God morgon. Jag hade tänkt att jag skulle multitaska lite, för egentligen ska jag lägga upp en vlogg idag. Jag har inte redigerat färdigt någonting. Så antingen så blir det att jag hinner bli klar idag, eller så får jag bara lägga upp det nästa vecka. Så jag tänkte att jag ska äta frukost, göra fotbad och redigera. Kolla vilken bra multitasking. Har vi lite fotbad här nere. Kladdkaka till frukost. Redigering. Nu tänkte jag använda den här fotmasken. Vloggen är fortfarande inte klar. Mitt redigeringsprogram kluddar
hela tiden. Så det är väldigt frustrerande att sitta och redigera. För jag, alltså jag har inget tålamod. Alltså inte överhuvudtaget. Vad ljust här är. Och jag, alltså särskilt så här med teknik. Om teknik inte funkar så blir jag helt galen. Och typ kan slå sönder saker. Och det blir liksom så varenda gång jag sätter mig där. Så det slutar bara med att jag sitter där en liten stund. Och så blir jag så himla irriterad och arg. Så att jag behöver gå därifrån och göra någonting annat. Och så blir det liksom inte gjort. Alltså jag har tappat så många ögonfransar. Jag vet inte om ni kan se. Men på det här ögat, alltså det fattas jättemånga fransar. Och jag först så tänkte jag att det är bara som jag har tappat dem liksom naturligt, för man tappar ju fransar ibland. Men jag har märkt det att det är när jag ska ta min mascara, att den sitter alldeles för hårt. Så för att jag ska försöka få bort den så måste jag gnugga och då åker fransarna av. Så jag, den är snart slut. Och jag har köpt en ny. Och den jag köpte är inte vattenfast. Så förhoppningsvis är den lättare att få av. Jag är ett, alltså ett riktigt mensmonster just nu. Som Sebbe brukar kalla mig. Igår så insåg jag att allting jag har planerat till sovrummet. Alla möbler som jag ska köpa och sånt här. Och så som jag vill inreda det. Det kommer inte gå. För rummet är för litet. Och möblerna får inte plats. Jag har mätt, men jag har liksom inte mätt på det hållet. Och jag har inte tänkt på att hyllorna som jag vill ha under tvn har dörrar som ska kunna öppnas och så här. Och jag hade heller inte tänkt på att gavlen var så pass bred som den var. Så igår låg jag och grät i typ 3 timmar för att jag inte skulle kunna få ha hyllorna under tvn. Och liksom Sebbe var hos mig och försökte liksom få mig att bara, men då får du tänka om liksom, då får vi köpa någonting annat. Och ja, och massa sånt här. Försökte få mig på bättre humör. Vi låg och så på typ videos med båtar. Och vi så på massa konstiga videos på YouTube. Och skit, jag typ bara grät och bara hela allt sög. Bara för att mina jävla möbler inte skulle få plats. Det var en sån dag igår. Alltså den här veckan jag typ gråtit hela tiden och får ingenting. Och alltså verkligen varenda dag. Idag så behöver jag någonting att göra. Jag kanske ska rensa i mitt sminkbord. Nu tar vi på lite X-lash här. Jag körde både morgon och kväll när jag inte har smink. Så att ögonfransarna kan komma fram lite bättre. Det är den enda nackdelen med X-lash. Det är ju att fransarna blir jättelånga. Och det är ju skitbra. Men när det händer så här att man tappar. Och nya är på väg ut. Så är ju inte de fransarna alls lika långa. Så då blir det sån här glapp. Nej, men jag tror jag vill rensa bland mitt smink. För att jag ska köpa ett nytt sminkbord. Ett som är mycket mindre. Och jag ska inte alls ha fram smink på bordet. Och jag ska inte ha mina sminkborstar fram. Utan de ska ligga i lådan. I bordet. Och sen så behöver jag även rensa bland mitt smink. För jag behöver inte ha kvar alla saker jag har. Och jag har jättemycket skit i smink. Mitt sminkbord. Alltså saker som typ inte alls hör hemma där. Så jag borde ta tag i det. Just det, jag fick en ny tomte. Han fick sitta här bredvid granen. Det har faktiskt gått bra, alltså med julpyntet här i lägenheten. Alltså katterna har typ inte pillat på någonting. För de andra åren har de ju varit på allting. Siri sitter och biter i granen. Men det är liksom antingen biter hon i den eller så biter hon i någonting annat. Så det är svårt att komma undan. Det är därför den är bra att den är av plast. För den är inte giftig i alla fall. Jag har rört tomtarna, ingen har rört granen med julpyntet i, ingen har ens hoppat upp på det bordet. Det var bara i början, Siri höll på att hoppa upp där hela tiden. Men sen så har hon slutat och tycker man inte det är kul bär. Är det så? Är det så? Är det så? Jo, det är busy. Men annars har liksom, ja, ingenting har gått sönder och de har låtit grejerna va. Det är lite så, man vet aldrig när man sätter upp någon dekoration. Antingen så kommer de försöra det totalt eller så bara de skiter i det. Det vet man aldrig innan. Så här är sminkbordet. Och det är liksom, alltså det är kaos. För att jag har ingen motivation till att städa undan här. För att jag vet att jag ändå ska
ha nytt liksom. Här är så mycket grejer. Så att jag tänker att jag kanske hade kunnat rensa ut här lite. Så att här är inte lika mycket saker. På att, alltså jag vill inte göra det här är jättetråkigt. Men jag har i alla fall lyckats samla ihop en hel låda med saker att slänga, så det är bra, lite så här grejer som var slut och annat skit, men jag orkar liksom inte stå och städa den här lådan och så här. Men ja, jag fick slänga lite i alla fall. Nej, alltså jag kommer typ inte få motivation till att göra det här tills jag liksom har köpt det nya bordet. Jag har fått en idé, mina sådana här lampor runt sminkspegeln. De är ju så här kromade typ. Silver. Hade man kunnat spraymåla dem? Är det någon som har provat det? För jag vill spraymåla dem vita. För att jag, alltså det där kromade silverskitet, alltså det passar inte in i resten av inredningen liksom. Jag tycker inte om så här kromat särskilt mycket. Nu ska vi på äventyr. Vi har inte ätit lunch. Vi ska köpa docken. Varför kör du bakåt när du ska fram? Ja, sen blir jag 20 stycken McNuggets och company. Smittar du mig med mensen? Smittar du? Jag vet inte, man blir orolig. Jag vill inte må som nu. Ja. Åh, vilken skitkväll detta är. Alltså jag hade redigerat färdigt hela vloggen. Exporterat den, men sen datorn är ju inte helt 100. Så den exporterade bara 5 minuter av 30. Och sen när så var jag tvungen att starta om datorn och sånt här, och när jag gick in i programmet igen så var alla filerna borta typ, så jag fick börja om från början. Så nu håller jag på att exportera igen. Så vi hoppas att det blir bra denna gången. Jag hade även ett samtal med Kry för att mina minipiller är slut. Och jag har inte fler. Och jag har inget recept. Så att jag kunde få ett nytt recept utskrivet. Och det gick faktiskt. Jag var lite så osäker på om jag hade så att jag kunde ta ut. Men det hade jag inte. Och typ jag fick inte utskrivet alls länge. När jag var hos barnmorskan i Ljungby. Nu håller vi tummarna på att de är gratis denna gången. För det var, var de inte i region Kronoberg. Jag fick betala för dem. Jag har aldrig någonsin betalt för liksom p-piller och sånt innan. För jag har alltid bott i Skåne innan. Men det var skönt att jag kunde få det utskrivet i alla fall. För det, alltså som jag har kollat runt och så här typ ungdomsmottagning och sånt. Men det verkar inte finnas några tider eller någonting. Och det har nog dröjt lång tid innan jag har fått tid. Och då hade jag liksom så här fått gå tid utan att ta minipillerna. Och börja på det igen. Och det är typ inte värt det. Då hade jag typ skitit i det. För det är alltid jättejobbigt i början tycker jag. Ja, och sen så har jag haft jättemycket mensvärk och gråtit och haft jätteont. Och vi har ingen så här värmekudde. Jag fick värma en blöt handduk att ha. Och Sebbe skulle typ så här köpa värmekudde till mig, men det är ingenting som är öppet. Ja, det har varit kaos. Och jag har typ bara gråtit och gråtit och gråtit. Men nu hoppas jag i alla fall att den här jävla vloggen exporteras. Så att jag kan lägga ut skitet. Jag är bara så irriterad på att det inte fungerar som det ska. Jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Ja, ni får ha det så jättebra. Jag hoppas att ni inte har mensvärk. Vi ses i
nästa vlogg. Hej då.